God afton, bästa publik, och hjärtligt välkomna till Finlandsinstitutet och till vårens sista författarkväll med historikern och författaren Henrik Meinander. Vi vet att Mannerheim är intresserad, ändå blir vi lite överraskade över denna enorma publiktillströmningen, lika överraskade som vi förstås är glada. Vi får tyvärr inte ta in mer stolar i lokalen, men ute i foajén finns det bänkar och stolar, så för er som tröttnar att stå där längst bak så finns det möjlighet att sitta där ute, och man hör lika bra där ute som man gör här inne. Man ser kanske inte lika bra, men man hör lika bra. Nu på söndag den 4 juni är det exakt 150 år sedan det på Vilnäs slott i egentliga Finland, i sydvästra Finland, föddes ett litet gossebarn som av mamma och sin moster beskrevs som en rask, till och med snäll och trevlig liten gosse. Egenskaper som vi kanske inte kommer att förknippa honom med under den senare delen av hans liv. Allt nog så kom Carl Gustav Emil Mannerheim mer än kanske någon annan att förknippas med Finlands historia, som vi i år firar 100-årsjubileet av. Och när det finländska radiobolaget Yle 2014 gjorde en enkät om historiens viktigaste finländare, så var det föga överraskande Mannerheim som vann över den här omröstningen med 100 000 röster. Han vann före bland annat Risto Ryti och Urho Kekkonen. Länge var Mannerheim den store nationalhjälten, ikonen som få vågade kritisera. På senare år har han dock i såväl facklitteraturen som i konsten omvärderats, och även hans mindre fördelaktiga sidor lyfts fram. Vi ska tala om den här omvärderingen här ikväll, men vi ska framförallt sätta fokus på en av de biografier över Mannerheim som kommit den senaste tiden, skriven av Henrik Meinander, professor i historia vid Helsingfors universitet och tidigare också intendent vid Mannerheim-museet i Helsingfors. Tidigare för övrigt också chef här på Finlandsinstitutet. Biografin heter Mannerheim, aristokrat i vadmal. Vi hade kommit överens om att det här samtalet, likt flera andra samtal under jubileumsåret, skulle ha letts av historikern, författaren och journalisten John Crispinson. Crispinson har medverkat här vid institutet många gånger och talat både om sina egna böcker och om andras. För knappt 2 månader sedan nåddes vi av det tragiska beskedet att han hastigt gått bort. Med sina djupa kunskaper om Finlands och Sveriges gemensamma historia och samtid var han en ovärderlig tillgång i dialogen mellan länderna. Och för oss som sysslar med den här dialogen har hans bortgång varit en svår förlust. För många av oss var han också en kär kollega och vän. Jag föreslår att vi inleder kvällen med att hedra John Crispinsons minne med en tyst minut. Tack så mycket. Kvällens diskussion kommer nu att ledas av en annan av stöttepelarna i den finsk-svenska dialogen, nämligen journalisten och författaren Bengt Lindroth, under många år radions korrespondent i Helsingfors. Välkomna Henrik Meinander och Bengt Lindroth, och än en gång välkomna kära publik. Tack. Ja, tack så mycket. Jag heter alltså Bengt Lindroth, och jag var i några år, ska jag säga, allra först också kollega och till och med
till John Kitzbühel, jag var i några år också hans närmaste chef. Så att jag vet att han skulle ha gjort en alldeles briljant utfrågning eller ett briljant samtal med dig, Henrik, för att det här är ett ämne som han verkligen brann för, inte minst att säga de historiska delarna utav Finland. Och jag får väl då försöka göra det på mitt sätt när det är nu jag som sitter här. Och då tänkte jag att om jag skulle få börja lite självupptaget. För att jag skrev för några år sedan lite grann kring Norden ur olika aspekter. Och ville försöka gå in i varje nordiskt land genom att kliva in via en portalfigur. En gestalt vars karriär och gärning i sig skulle kunna vara utgångspunkt för ett intressant samtal om vad som har hänt under 1900-talet i modern tid i respektive land. Och när det gäller Finland så var det väl egentligen ganska självklart att det skulle bli Gustav Mannerheim. Jag funderade lite på om det skulle möjligen vara Urho Kekkonen, att man den vägen kunde spegla det dramatiska 1900-talet och vad som har hänt sedan dess fram till idag också. Men det blev Mannerheim ganska självklart, och ett kvitto på det kan man väl säga är alla de den enorma ström av böcker som jag har utkommit hela tiden och som ju bara intensifieras nu inför 150-årsdagen, samtidigt som det är 100 år sedan republiken Finland föddes som självständig nation. Men det är inte bara böcker och biografier, utan han har fått en annan ikonisk status. Marschalken idag får det väl på något sätt allt mer, hör på att säga, i nivå med Karl XII i Sverige. Det produceras kokböcker som både med och kring och av Mannerheim och folk som fanns i hans närhet. Bilderböcker, serietidningar har förekommit bara för några år sedan. Dokumentärfilmer och spelfilmer, ibland väldigt fantasifulla. Så att jag menar, han har börjat bli någonting väldigt mycket mer än bara en historisk figur som hör hemma i Finlands historia. Utan han lever något slags eget mytiskt liv. Och det ska vi naturligtvis komma in på, för det tar också du upp i din bok, framförallt mot slutet. Men den fråga jag ställer mig inledningsvis till dig, Henrik, är naturligtvis när du nu har skrivit denna alldeles eminenta bok, Mannerheim, aristokrat i Vadmal. Varför, är det inte så att ämnet Mannerheim egentligen är ganska uttömt vid det här laget? Med tanke på den enorma mängden biografier som har kommit, varav jag har läst några av de färskaste här. Men du har läst alla, det är jag övertygad om. Ja, jo, alltså jag har inte läst precis alla, men kanske antagligen fler än du. Ja, säkert. Men det är inte skryt, men det hör till liksom tjänstens plikter och det här förväntningar. Orsaken varför jag skrev den här mannenbiografin är att varje generation behöver sin egen mannenbiografi, och jag har velat för både för den finländska publiken men också för den svenska som jag här så tacksamt ser framför mig ska få uppdaterat sina kunskaper om Mannerheim, för det publiceras ständigt mycket forskning om Mannerheim på finska som då inte är tillgänglig för Sverige, och detta har jag då lyft fram i den här boken. Men också det är ju den, varje generation har sina egna perspektiv. Det som jag lyfter fram i min bok är det här europeiska, den europeiska Mannerheim, och att det är lönlöst att försöka tränga in honom i ett finskt det här rum eller ett svenskt rum. I Sverige ser man ju gärna Mannerheim som en slags pseudosvensk. Ja, att han talar ju ändå svenska, brorsorna flyttat till Sverige och allt detta. Och det ser man också i de svenska tolkningarna, att man framhäver det här. Och i de ryska tolkningarna så glömmer man allt som har skett i Mannerheims liv efter 1917. Och Finland börjar man gärna från 1917 och förtränga det som... Det här har jag villat då det här undvika. Och istället då förklara för mina läsare att det väsentliga med Mannerheim var att han, på grund av att han 30 år var i rysk tjänst, gjorde en lysande karriär där.
han hade sina motgångar. Det var inte alls självklart att han skulle bli general, men han var skicklig och kunde läsa spelet, så att säga, och hade många trumfar på handen. Ursprungligen var en privilegierad bakgrund och det här attraktivt yttre och kunde spela det här sina kort rätt i Petersburg. Men att dessa 30 år i rysk tjänst gjorde, när han sen återvände till Finland sen hösten 1917, så hade han ett totalt annat perspektiv och framförallt bredare perspektiv än man hade i Helsingfors. Det var få i Finland som under första hälften av 1900-talet hade det här perspektivet. Det var egentligen bara en person och det var J.K. Paasikivi som sen efterträdde honom som president. Det är ännu säga detta, att när han återvände till Finland så var det inte i första hand för att försvara Finlands självständighet utan för att börja en kontrarevolution i Finland. Vi kanske ska dra bara några hastiga biografiska data om Mannerheim här. Alla kanske inte har de helt aktuella, men som du själv nämnde här, född 1867, och sedan så fanns han ju faktiskt i 30 år i tsarens tjänst i den ryska armén innan, och sedan så kom han att under framlotsad av olika omständigheter att leda den vita sidan i det jag kallar inbördeskriget 1918. Vad säger du? Inbördeskriget, frihetskriget, medborgarkriget? Jag lyfter blicken och kallar det för första världskriget. Första världskriget, så. Men om vi då tar den avgränsade del utav stridigheter som ändå ägde rum på Finlands botten, vad kallar du det? Första världskriget, okej. Där ser jag. Det är också ett sätt för kanske ett kontroversiellt konstaterande i sig, eller? Ja, men om ni ser vad som skedde i Finland 1918. Bolshevikerna uppviglade våra socialdemokraterna att gripa makten. Tyskarna uppviglade den borgerliga senaten att förklara Finland självständigt, för det skulle få ett grepp om Finland och de andra de här västra gränsländerna. Det var Finland drogs med i det här kriget. Revolutionärer fick det här vapen av bolshevikerna. Våra vita trupper fick vapen av tyskarna. Och tyskarna avgjorde hela kriget på 11 dagar. Den 3 april så landsteg i Hangö och den 14 april så ordnade en parad i Helsingfors. Men vi fortsatte i den hastiga genomgången av hans karriär. Han blev sedan, jag kan inte säga att han var passiv under mellankrigstiden, för det var ju på inget sätt, det återkommer vi till. Men han blev överbefälhavare under vinterkriget, fortsättningskriget och kriget när tyskarna sedan drevs ut. 2 gånger får man väl säga att han hoppade in som statschef i Finland. Då i slutet på första världskriget efter inbördeskriget och sedan omedelbart efter stridigheterna 1944-45. Och sedan så avled han i Schweiz, Lausanne, 1951. Det där är några basfakta som det kan vara bra att ha klart för dem som inte har detta helt aktuellt. Men en orsak till alla de här böckerna, biografierna, det oupphörliga intresset för Mannerheim, det är ju då att det finns så väldigt skilda bevekelsegrunder, så väldigt skilda bilder. Jag kan nämna några av de få böcker som jag då har läst där om Mannerheim helt nyligen. Så vi har Dag Sebastian Elander i Sverige som har skrivit en hyllning till Mannerheim, men det är i varje fall han är väldigt positivt inställd till Mannerheim, och hans tolkning av Mannerheims gärning får väl sägas vara av det ljusare slaget. Sen finns en annan, Martin Tortola, krigshistoriker, nyss pensionerad, och det är verkligen en mörk bild utav Mannerheim, där Mannerheim inte är vattenvärd, inte i någon egenskap förefaller det. Och han är ändå en akademisk en akademiker utav rang, så att, och sen har vi din bok, du ligger någonstans, skulle jag säga, någonstans mitt emellan. Ska vi uppfatta det så? Det kan man säga, alltså, men jag tycker att framförallt så försöker jag se det här större perspektivet. Men i övrigt så har du rätt, alltså, att om man kan beskriva det i biografierna som porträtt. Att en porträtt utan skuggor och det här djup, så blir sådan att man inte ser den här personen. Om det är för mörkt så ser man ju ingenting. Så att vill man måla på 30, vilket då det avtecknas av personen i olika dimensioner, så tycker jag att man ska lyfta fram både för- och nackdelar.
Nu menar inte jag att du ska sitta och recensera och ha synpunkter på de här andra författarna, de som är antingen för ljusa eller för mörka. Men om du vill karaktärisera hela det här läget, för att det är ju inte de enda böcker präglas utav den här motsättningen, utan så här har det ju varit under år, för att inte säga årtionden, när det gäller skildringarna utav Mannerheim, ja, i debatt och diskussion också. Mannerheim utgav i sin egna memoarer postumt, alltså början 50-talet. Sen kom det Erik Hendricks, hans generalstabschef, utgav det här två volymsverk som då var också tämligen då, vi ska inte säga panegyrisk, men försiktig. Mm. Och sen har vi Stig Egerskjöld, den här storartade, den här biografin i 8 volymer. Det här motsvarar en biografi i 8 volymer, har utgivits om Urho Kekkonen. Och en svensk kollega sa att ja, det är det formatet som det brukar vara. Att det finns en biografi över Mussolini i 8 volymer också. Men Jägerskjöld är oerhört viktig också, om han förstås hade svårt att hålla distans till Mannerheim. Det är mycket baskunskap och han lade grunden för det hela. Men det är alltid så att den första generationen sen, då han precis som Juhani Suominen skrev om Kekkonen, hade ensam rätt till det här materialet. Men sen småningom har då finska forskare följt efter. Men ingen finsk forskare har skrivit alltså en komplett empiriskt det här dokumenterad levnadsteckning över Mannerheim. Turtola som min och också Alanders Mannerheim-biografier är ju populärt skrivna. De är skrivna för en större publik och inte, vi har inte gått minutiöst igenom de här dokumenterna på nytt. Så det är egentligen Stig Egerskjöld, en brittisk forskare som heter John Screen, som har skrivit de här mest kompletta verken. Sen har man i Finland skrivit mycket om Mannerheim ur olika synvinklar, men man har så att säga, det har räckt väl med att skriva om Mannerheim på 30-talet eller så vidare, för det finns så mycket material och historikare fastnar ofta i de här detaljerna. Mm. Så det behövs emellanåt också sådana här översiktsverk i vilket den här tidigare forskningen då presenteras. Och jag försöker också i mitt verk lyfta fram de här disputerna mellan forskare. Mm. Men så det här i så konstruktiv anda som möjligt. Men mönstret har ju ändå varit i de historierna att det har dröjt ett tag till dess de mera kritiska genomgångarna på akademisk nivå utav Mannerheim har kommit fram. Och ja. Martti Turtola, som vi har nämnt här, som då är den som har skrivit en riktigt negativ biografi, han menar att detta är ett underbetyg åt historieforskningen, att det har tagit så pass lång tid att lyfta fram de här mörkare sidorna som det talas om. Håller du med om det? Att det har, det, alltså det stämmer, och varför har det i så fall dröjt så lång tid? Det är nog på det sättet att de här olika bitarna har tidigare lyfts fram, men om man samlar ihop alla de här negativa omdömena om Mannerheim, så det har inte gjorts tidigare, men det har Turtola klarat av. Det har. Men alltså man kan på samma sätt också samla ihop alla positiva beskrivningar av Mannerheim, och det har också nyligen skett. Ja. Okej, vi kanske skulle försöka göra så här att vi går igenom nästan lite kronologiskt Mannerheims karriär och bana, för att lite grann beröra då de kanske mest kontroversiella avsnitten utav hans gärning, och du, lite grann var i meningsskiljaktigheterna har bestått. Och ska vi ta till en början hans uppväxt och hans tidiga ungdom. Vad kan vi säga där? Det var en lysande start, men fadern förskingrar hela den här familjens förmögenhet, också hustruns förmögenhet. Han kom från högadlig släkt som hade lätt varit dominerat finns politiskt liv under första hälften av 1800-talet, men fadern blev affärsman och misslyckades kapitalt och stack iväg med sin älskarinna och lämnade hustru och 7 barn då på barbacke. Så Mannerheim skickade sen till kadettkåren, blev avskedad därifrån och då beslöt sig för att skärpa sig och skrev studenten 1887 och började sen sin utbildning i Ryssland och utexamineras från Nikolaevska kavalleriskolan 1890. Men så det var ganska... Det var ganska måttigt i början. Det var inte alls självklart att denna unga man som då hade sorglig familjehistoria var egentligen inte hade ett eget kapital, utan det var hans mors
bröder, alltså morbroder Albert von Julin som då, och sen också släktingarnas kontakter i Petersburg som gjorde att han kunde börja sin karriär. Det kunde ha gått mycket sämre. Också denna osannolika kombination att han, ja, det var många som strök med i Petersburg i tyfus, bland annat hans egen syster. Han kom själv också att insjukna i tyfus och höll på att stryka med. Så att flera gånger så var hans hälsa verkligt illa det här. Ja, drabbar, men han gjorde en comeback. Får vi ta upp en punkt i det du berättar här där debatt och diskussion lite grann har hakat upp sig. Kanske inte enbart i första hand bland historikerna, men det är lite delikat, så därför har inte minst press och medier fattat tycke för det. Nämligen av vilket skäl fick Mannerheim som ung avsked från kadettskolan, eller när han gick i kadettkåren i Fredrikshamn dit han skickades. Han fick ju mer eller mindre kicken därifrån. Alltså, och det har ju då hetat att det har berott på otillbörligheter, att han var olydig, men det ska också haft att göra med sexuella eskapader, har somliga menat. I varje fall har medier senare år gärna varit lite kittlade av att hålla på och forska och gräva det där, utan att egentligen komma fram till någonting. Han söp sig full och sen slocknade ett herrsällskap, och i detta herrsällskap fanns också en man som man misstänkte enligt senare belackare att vara homosexuell. Mm. Och det gjorde att en del forskare hade dragit slutsatsen att det var detta som fick droppen att rinna över. Att det var i och för sig redan illa att han söp sig full och slocknade någonstans och rymde från kasernen. Men att detta var så skandalöst att det ledde till hans avskedande. Och den unga forskaren Teemu Keskisarja har skrivit en bok som handlar om den unge mannen som heter Hultio, som på svenska kanske skulle kunna översätta det här. Odågan kanske, som då beskriver det här i detalj. Han har minutiöst gått igenom det och kommit fram till det var en av Mannerheims belackare som gärna spred det här ryktet. Men han skulle ändå ha fått sparken, för att han hade faktiskt brutit regler och fått ett antal reprimander och hade fått nog. För han hade då insett att hans förhoppning om att få en förflyttning till Pashskolan, kåren i Petersburg, hade misslyckats. Han vantrides fruktansvärt, alltså det kasernlivet där kadettkåren var brutalt. Mm. Inte mot honom, för att han var stor och stark, men den här disciplinen var ja, kadaverdisciplin, och det var inte någonting som en tonåring, vilken tonåring tycker om det? Men ändå är det ju så att i våra dagar, icke minst när identitetsfrågor och genusfrågor och sånt där är jätteintressant för medierna, så har den här frågan om vad som egentligen hände i Fredrikshamn fortsatt diskuterats och ventilerats och varit föremål för alla möjliga populärkulturella skildringar av att Mannerheim skulle ha varit homosexuell. Det fanns en serie, tecknad serie bland annat, som visade Mannerheim under hans asiatiska resa. Är det väl mellan 1906 och 1908, kanske vi hinner berätta lite mer om, där han då skulle ha haft ett sexuellt förhållande till sin kalfaktor eller adjutant, och det finns mängder av broderier på det här temat, utan vad säger du om det? Ja, det är ju en del av den här, ska vi säga, anti-Mannerheim mytologin som uppstod framförallt efter 1918. Det är ju som en klassiskt det här sätt att försöka hjälpa sin fiendes hjältestoder, att misstänkliggöra det här ledares sexuella läggning. Det är gammalt trick. Men det säger ju självt inte då någonting om hur det egentligen var. Han gifte sig som drygt 25-åring med en generaldotter, Anastasia Rapova. De fick två döttrar, men med äktenskapet kraschade sen 10 år senare. Det har gjort gällande på grund av att han var henne otrogen, men också de övrigt passade inte ihop. Så att den här, men det är också någonting som är mycket typiskt. Människors det här extrema intresse för det här stormännens sexualitet, libido. Tänk nu på alltså Hitlers libido eller ja, Olof Palme. Eller, Olof, nej, det är PK här, det får man inte tala om här i Sverige, förlåt. Mm. eller Adolf Hitler. Adolf Hitler, ja, honom får man tala om. Ja.
Ja. Du, jo, en annan omständighet om när vi är inne på de här åren var ju det att Mannerheim kom ju aldrig in på krigshögskolan, och det var ju någonting som så att säga förföljde honom sen resten av livet, och som också många av hans kritiker, inte nödvändigtvis då de längst på vänsterkanten, har tagit upp att Mannerheim var egentligen inte särskilt militärt bildad och militärt kunnig. Han var ju kavallerist. Han förstod sig på hästar, men inte modernt artilleri. Ja, eller kanske så det här krigsledningen, det kunde man säga. Det är ju inte, det, där finns inte som politisk uppdelning, utan det är många krigshistoriker som har framhävt det, alltså bland annat Turtola, men också en forskare som heter Lasse Laaksonen. Mm. Alltså detta att han då inte hade krigshögskoleutbildning betydde att han inte kunde leda sin generalstab som man skulle göra. Att man först skulle ha en kritisk diskussion med sin generalstab, och därefter skulle överbefälhavaren fatta beslut. Utan man föredrog saker och ting personligen för honom. Det fanns många fördelar med det här att han höll sig uppdaterad. Men den här kritiska diskussionen som är till nytta före man fattar beslut kom då inte att föra. Så det här blev speciellt bekymmersamt sen i slutet av fortsättningskriget, alltså 1944. Då det inkom information om att ryssarna håller på att förbereda någonting som man i finska perspektiv så var en stor offensiv. Och i sovjetisk det här militärhistoria så var det inte en stor offensiv. Men i alla fall, ur vårt perspektiv var det en stor offensiv. Där borde man ha kunnat, om man skulle ha samlat informationen som kom in, inkom, ha kunnat dra slutsatsen att nu håller ryssarna på att koncentrera trupper och nu måste man göra någonting. Men frågan är om man skulle ha kunnat göra någonting där det var så det här enorm det här trupp- och artillerikoncentration i början av juni 1944. Mm. På vilket sätt var detta ett handikapp för Mannerheim när han sedan först under inbördeskriget och sedan under kriget mot Sovjetunionen och Tyskland ändå var överbefälhavare och skulle leda de här diskussionerna? 1918 så var det inte ett handikapp, för att det här kriget i Finland var som en amatörernas krig. Det var som på annat håll i Ryssland, det var både på vita och röda sidorna var det fullständiga amatörer. Det skulle inte ha hjälpt om man skulle haft en generalstabsskolning, utan där behövdes just en sån dynamisk och viljekraftig det här yrkesmilitär som Mannerheim, som kunde det här skapa den här vita armén. Finland, det skrev jag kort om att det var just skillnad mellan Finland och de övriga delarna av ryska imperiet, att man hade i Finland en välorganiserat civilsamhälle som kunde mobilisera medelklassen och bondebefolkningen till den här biten. Men de övriga delar av ryska imperiet fanns inte så. De var fullständigt handelsförlamade, och sådana kontrarevolutionärerna i Ryssland gjorde ett dåligt jobb, om man ser det ur den synvinkeln. Men i Finland så lyckades man mycket bra. Men sen under vinterkriget var det inte heller då så mycket att göra, för att det körde fast den här fronten. Där skulle man förstås kunna kanske göra någonting om man skulle haft det bättre, men framförallt under fortsättningskrigets slutskede, det var då som de här svagheterna blev mest uppenbara. Samtidigt så kom Mannerheims auktoritet och geopolitiska så att säga förståelse betyder att han hade en stor auktoritet. Han hade inte enbart järngrepp om sina generaler som då skulle kunna vara hans söner, alltså som var födda på 1890-talet. De som inte lydde så lät han gå. Det var inte någon pardon, och de fick aldrig en chans mer. Och det skapade genast en tydlig hierarki. Men sen hade han också en stor auktoritet mot den politiska ledningen. Den kom han då att skörda och uppnå under vinterkrigen, när han lyckades då också samtidigt påverka och delta i den diskussionen som utmynnade i freden i Moskva i mars 1940. Mannen var alltså inte enbart en krigsledare utan också en säkerhetspolitiker som kom att vars åsikter var det som hans åsikter i alla de här frågorna kom i olika sätt att vara avgörande. Ja. Skulle man fortsätta kriget eller skulle man ingå fred? Vi kan komma in lite mer på det. Mannerheims roll som politiker, höll jag på att säga. Ja. Eller vad vi nu kunde kalla det. Men låt oss ta inbördeskriget då. Mannerheim kom alltså dit, och tolkar jag dig rätt och en del andra författare, så ska man trots allt uppfatta Mannerheim mindre som en patriot, trots att han var överbefälhavare för den vita sidan som vi ville ha ett fritt och självständigt Finland. Mindre som en patriot, mer som en geopolitiker som tänkte på det stora europeiska sammanhangen och var mån om att få bort bolsjevikregimen ifrån Ryssland. Att det senare var ett större mål för honom.
En... Ja, alltså jag skulle säga att patriot var han nog självfallet, men att man är patriot betyder inte att man nödvändigtvis tycker att det fiffigaste skulle Finland vara att bli självständigt. Utan om man har tjänat 30 år i ryska armén så kan man inte lita så mycket på att Finland skulle kunna förbli eller på ett trovärdigt sätt fungera som en självständig stat när man inte har en armé och samtidigt finns 80 000 ryska soldater i landet. Det var liksom realiteten. Mm. Men man kunde ju säga att hans år i Ryssland betydde också det att han förhöll sig skeptiskt till de finska protesterna eller motståndet för det som man i Finland kallar för förryssningsåtgärder. Men ur rysk synvinkel var frågan om att integrera, hålla ihop det här jättelika imperiet. Hans bröder kom ju att, hans äldre bror greve Karl Mannheim kom att ju att utvisas och kommer att leva resten av sitt liv här i Sverige. Och hans yngre bror Johan Mannheim flyttade också över. De var både alltså laglighetssinnade och kraftigt negativt inställda till Ryssland. Mannheim ansåg att det här var inte en realistisk väg. Bröderna krävde att han skulle avgå från aktiv tjänst när rysk-japanska kriget utbröt. Han gick ut som frivillig. Mm. Och en av orsakerna var just det att han ansåg att inte hjälper det någonting att om han avgår, inte ändrade den ryska politiken. Men så medgav han öppet för sina bröder att kassan är tom och det där äktenskapet har kraschat. Vill han göra karriär så måste han vara med i kriget för att annars går de andra förbi. Han var en alltså yrkesmilitär. Alltså fullblodig yrkesmilitär. Mannheim var också under inbördeskriget väldigt misstrogen mot de tyska insatserna. För att det går ju också att säga att inbördeskriget 1918 på sätt och vis avgjordes av att Tyskland ingrep. Jo, så var det. Och det var kanske inte till hans största förtjusning. Nej, för att Mannheim trodde och ville att Entente, alltså Ryssland och västmakterna skulle vinna kriget. Och han förstod att om tyskarna får grepp om Finland så blir det här komplicerat för det ryska imperiet. Och det här igen framhäver att han inte trodde så hemskt mycket på att Finland skulle kunna förbli självständigt. Men det här kom fram mycket tydligt att den här misstron mellan honom och vår borgerliga senat var ganska stor från början. För man visste att Mannheim under kriget hade försökt mobilisera en frivillig armé då, som skulle ställa upp på Rysslands sida. Han hade kommit hem till Finland vårvintern 16 och då hade han fått veta att man hade mobiliserat hemlighet 2000 män till den tyska armén. Och han sa att det här är landsförräderi, vilket det också lagligt sett var. Men då blottade han samtidigt också sin inställning till självständigheten. Och det gjorde att det fanns i bakgrunden sen också 1918. Men återigen, det fanns inte bättre material till hans. Han kom med ett konkret förslag om hur ska man kväsa den här revolutionen. Jo, man beger sig upp till Vasa, så samlar man en armé och så tågar man söderut. Han ville inte att tyskarna skulle göra det, för att då skulle den här, hans försök att det här, få Ryssland med på nytt i kriget ha misslyckats. Mm. Om vi tar en lite annan aspekt utav inbördeskriget så är det ju, han fick ju gärna epitetet den vite slaktaren, från det var ett av många, men kanske det mest kända epitetet från den röda sidan. Vad har du att säga om det? Hur, det man kan undra över också när man läser din bok kanske lite grann är att det framgår inte egentligen hur berördes Mannerheim personligen av allt det lidande, alla de förluster i människoliv som inbördeskriget medförde. Han lämnade ju för all del sitt ansvarsuppdrag redan tidigt i maj, så att han kunde säga att jag har inte att göra med vad som följde efter. Men lika fullt, det dog 40 000 människor. Ja. De flesta inte stupade utan i fångläger och så vidare, de flesta röda. Men jag kan inte se egentligen någonstans, inte heller hos i andra biografier, att Mannerheim hade så mycket offentliga åsikter om detta. Vad som skedde. Ja. Skenavrättningar eller ståndsrätter och annat. Det var det att man måste komma ihåg att det här var inte första kriget han hade deltagit. Han kom från det, från annat frontavsnitt. Detta att det dog människor hade han nog redan vant sig vid. Och att också civila fick lida var någonting som han hade vant sig vid. Det fanns ju förstås det här särdraget att här så kom man ju då att skjuta på varandra. Och i början av kriget så kom han att utfärda mycket stränga straff på de här som då i försök att skrämma de här rödgardisterna inte ställa upp. Sen kunde man förstås säga att han borde ha ingripit om han hade vetat
om alla detaljer, många de rättegångarna som var det här mycket, ja, man kom att iscensätta sådana här skenrättegångar och avrätta rödgardister som hade varit aktivt med. Och det här kunde man säga att han borde ha ingripit mot, för då var han ännu överbefälhavare. Men man kan ställa frågan, varför gjorde inte den finska senatenregeringen någonting? Mannerheim kan ju inte ensam utpekas som skyldig till det här. Men det förstås var det här ett av de här mörka kapitlen i hans liv. Men sen var det, om man tänker omfången, så var det mycket större dödligheten i Fursenskriget. Alltså 1941-42 dog det 19 000 sovjetiska krigsfångar i Finland. 19 000. Av 60 000 dog, alltså en tredjedel på de här lägren. Och det här är också någonting som man har diskuterat mycket och belyst. Det finns en hel doktorsavling om det. Hon heter Daniels Backa. Och hon kommer fram till att Mannerheim blev uppmärksamgjord vid det här. Men det fanns livsmedelbrist i Finland just då, under första den vintern. Och han ansåg inte att man då i den situationen kunde börja ge ryssarna extra matransoner. Det fanns ju i det sammanhanget också exempel. Att när vi nu talar om de ryska fångarna under fortsättningskriget, ja, så har det ju diskuterats huruvida Mannerheim var medveten om att en del av de ryska krigsfångarna, kanske av judisk börd faktiskt, ja, utlämnades till Tyskland. Skedde det med Mannerheims eller statsledningens goda vilja? För detta kan ju inte ha ingått, så att säga, i det Finlands politiska uppdrag. Nej. Eller allians med Tyskland i och för sig, för den var ju rent militärt, icke-politisk. Finland utbytte alltså fångar med Tyskland cirka 2000 under Fursenskriget, och bland de sovjetiska krigsfångarna fanns också judar. Jag tror det var under 100, kanske ett 50-tal. Många av de här var politrucker, så att tyskarna var speciellt intresserade av dem. Sen har det visat sig att många av de här judiska politruckarna också kom att anställas av Gestapo. Men många andra hamnade på koncentrationslägret. Men det var, om vi tänker på nationaliteter, så var det inte speciellt överrepresenterade. Det var ju Sovjetunionen och Ryssland, ju mångnationellt, det här land, imperium. Det var många andra nationaliteter som också det här utraderades på grund av det här. Men hur högt upp i statsledningen i Finland fanns kunskapen om den här trafiken? Du menar det här var någonting som man kom överens, det skedde ju också mellan de allierade. Att de utbytte krigsfångar, alltså med det här britterna och amerikanerna och så vidare. Att det här, så skedde varje krig. Att man har förstås minutiöst utforskat om det skulle ha funnits en strävan att antisemitisk baktanke i detta. Men det kan inte påvisa. Finland kom ju inte att utlämna en enda av sina judiska medborgare, utan inalles då 8 flyktingar och ett antal andra som hade en annan nationalitet i Finland. Våra judar deltog i kriget. Och om det inte, ja, om Finland inte skulle alliera sig med Tyskland så, och skulle ha blivit ockuperat av Tyskland, så kan ni gissa hur det skulle ha gått för våra judar. Nu hoppar vi mellan inbördeskriget, läget alldeles efter och kring första världskriget slut och andra världskriget. Om vi skulle titta lite på Mannerheim efter första världskriget, 20- och 30-talet, då den civile Mannerheim skulle vi kanske kunna tala om. Hur stillsam var han egentligen? Hur lugn höll han sig? Han var ju en mogen man med åsikter som hade en väldig auktoritet, och han drog sig inte för att, vad jag förstår, mera i bakgrunden använda sig av den, i synnerhet mot 30-talet och framåt. Ja, han blev sidsteppad. Han deltog i presidentvalet 1919, förlorade klart. Och sen kom de valde presidenten Stolberg att inte godkänna honom i det nya. Det här, för han misstänkte att Mannerheim skulle då försöka använda försvarsmakten som sin egen, alltså, ja, som sin makt. Och det gjorde att han var, så att säga, en privatman i 12 år. Gjorde comeback sen 1931 när han blev ordförande för försvarsrådet, när Svinhuvud, högerman, hade vunnit presidentvalet 1931. Då var det lapporörelsen som ville att Mannerheim skulle få en position på nytt. Jag drar den slutsatsen att man tillät Mannerheim att göra en comebacken för att de här jägarofficerarna, som då hade förhållit sig mycket negativt till de så kallade ryssofficerarna,
det hade rökt ut nästan allihopa, också Mannerheim. Så när Mannerheim var ju då 1931 var han 64 år gammal man, eller ung, beror på hur man ser på saken. Ja, vi vet hur det gick senare, han var ung egentligen då. Men det trodde ju inte jägarna, de trodde det var bara ett sätt att, så att säga, tillmötesgå lapporörelsen och sen höja försvarets den status. Och, ja, inom några år så skulle han vara då passé. Men det ska jag förklara bara jägarofficerarna för idag med utbildning, ja, alltså i att, Tyskland, som alltså hade en annan tysk kvalificerad militär utbildning än vad Mannerheim själv hade. Just det. Ja, det är lite svårt att säga. De fick en snabb skolning i Tyskland och de gick i krigshögskolan, men deras geopolitiska förståelse var ganska begränsad, tycker jag. De hade inte någonsin då tjänat någon annanstans i Finland och hade egentligen inte alls någon kontakt med den politiska eliten. Så att om en Hugo Österman, som var den som var tilltänkt att ersätta mannen på 30-talet, skulle ha blivit överbefälhavare, så tror jag inte att han skulle ha kunnat ha den auktoritet som Mannerheim hade gentemot den politiska ledningen. Och det är det som igen var för det. Men det fanns alltså en slags, det har man i finsk historieforskning försökt förtränga, det här, den schism och de åsiktsmotsättningar som fanns mellan Mannerheim och de här ryssofficerarna å ena sidan och sen å andra sidan jägarofficerarna som var en yngre generation som är mycket starkt tysksinnade, som ja, var mycket negativt inställd till allting som gäller Ryssland, kategoriskt. Nu är vi inne lite grann på Mannerheim som politiker och den så kallade lapporörelsen som började göra sig gällande, som vi kan säga att var en kryptofascistisk och i vissa stycken öppet fascistisk rörelse, i varje fall hade sådana drag i början på 30-talet. Det har ju sagts och finns väl belägg för att Mannerheim kände en hel del sympati för detta och därmed visade han att någon särskild känsla för det demokratiska partilivet eller tanken med den liberala demokratin, någon sån känsla hade inte Mannerheim direkt. Nej, han förhöll sig skeptiskt till den parlamentariska demokratin, men det var ju egentligen en ganska, ska vi säga, dominerande åskådning inom den gamla överklassen. Inte bara i Finland utan de flesta håll i Europa, också här i Sverige. Det var ju en liksom nymodighet. Inte visste man ju hur den skulle fungera, den parlamentariska demokratin. I de flesta europeiska länder så frångick man ju den i slutet av 20-talet, 30-talet. Det var några länder i Europa som då höll fast vid det. De nordiska länderna, Frankrike. No, egentligen Frankrike och Storbritannien var ju inte demokratiska länder. Inte ledde ju folk i sina kolonier rösta. Utan det var några länder i periferin som då tyckte klara av att hålla det. Men Mannerheim, det betonar jag, att vi ska komma ihåg att den överklasskulturen, ska vi säga, särdrag, inte kom det så mycket att rubbas av första världskriget. Inte var det enbart i Sverige som allting fortsatte som tidigare, utan det var också Storbritannien och de flesta europeiska. Det var inte bara Ryssland som den gamla ståndssamhället totalt och det här krossades sönder. På andra håll så fortsatte det mesta som tidigare gjorde, förhållanden var detsamma. I Finland så kom inte eliten att bytas ut, utan gamla tjänstemännen satt kvar och också med adeln inte mer hade något speciella det här privilegier, så kommer ju att den kulturen att leva kvar. Och det här var någonting som är viktigt att komma ihåg när vi beskriver mannen. Han var reaktionär men inte alltså högerradikal. Betyder det att, för det har ju sagts ibland att Mannerheim var i någon mening i varje fall sympatiserande med fascistiska rörelser, men vad var hans syn på Mussolinis Italien, Hitlers Tyskland och de rörelserna som växer fram? Tog han avstånd ifrån det? Eller? Nej, inte början, men det, där igen måste man ju komma ihåg, och det kritiserar jag också mina yrkesbröder för, det här efterklokhetens, det här lockelse. Alltså att vi tenderar att när vi diskuterar det här Mussolini eller Hitler så utgår vi från året 1945. Men 1933 så visste man inte ännu vad allt det här skulle leda till. Så att när Mannerheim skrev om Hitlers maktövertagning så är han nyfiken och det här, hoppas på att det här ska reda upp saker och ting i Tyskland. Men småningom så förstår han att det här är det här, att det inte finns någon större skillnad mellan Hitler och Stalin.
Men Mannerheim kom ju så att säga bakom kulisserna nog att sympatisera och stödja Lapparörelsen. Inte ens bakom kulisserna när stora bondetåget arrangerades i Helsingfors i början av juli 1930 så kom Mannerheim, men också republikens president att ta emot det här bondetåget. En stor del av etablissemanget. Men de ville, Lapparörelsen skulle gärna ha sett att Mannerheim skulle ha ställt sig i spetsen för det här rörelsen som någon slags diktator, men han hade bränt sina fingrar så ordentligt han förstod att det här gör han inte förrän någon annan gör det smutsiga jobbet. Mm. Ska vi hoppa fram lite grann till krigen, vinterkriget, fortsättningskriget och kriget mot Tyskland slutligen, vad som då skedde. Du har redan nämnt det att Mannerheims det faktum att han inte hade gått på krigsskolan gjorde att han kanske inte alltid hade den bildning och den förmåga att leda ett stabsarbete på högsta nivå som man borde ha för den sorts krig som det här var frågan om, där det verkligen var avancerat. Men politiskt så var han däremot väl utvecklad, och din kollega Martti Tortola, som jag refererat till här ett par gånger, han säger i de här sammanhangen att han hade närmast absolut makt. Jag menar, det fanns en riksdag vald i demokratiska val, det fanns en president och det fanns en regering, men Mannerheim var ändå den som hade närmast absolut makt men inget politiskt ansvar, och Mannerheims position var unik och närmade sig diktatur. Tycker du att det är en riktig beskrivning av förhållandena i Finland under krigsåren? Mannerheim var i praktiken nästan någon slags diktator. Nej, det är nog en överdrift. Det vet nog Tortola själv också. Men, ja, han står i hans bok, exakt. Jag vet, ja. Men alltså, det, förstås var det så att just efter vinterkriget så kom riksdagen medvetet att ge efter och lät statsledningen då förbereda det här vapenbröderskapet med Tyskland. Om riksdagen skulle ha velat så skulle den ha kunnat göra någonting. Men risken skulle då ha varit detta att man skulle ha försatt landet i en ännu svårare situation. Det vill säga att Sovjetunionen skulle ha ingripet. Så Mannerheims makt var faktiskt som störst mellan vinter och fortsättning. Då kom han tillsammans med president Rytti då att utstaka det här samarbetet med Tyskland. Men nu var det ständigt också en diskussion med riksdagen. Riksdagen var inte satt i det här i frysen, men man den sammanträdde riksdagen, och mot slutet av fortsättningskriget så kom det att småningom höja sin röst. Men återigen var det detta att Mannerheim hade den stora auktoriteten inom armén, och hans åskådningar när det gäller kriget var ju sådana ändå att man, det var ju inte det på något sätt vanvettiga, utan hans åsikter före vinterkriget hade visat sig vara på många punkter korrekta, och hans argumentation för varför det nu lönar sig att ingå fred med Sovjetunionen alltså våren 1940 visade sig också vara korrekta. Och efterklokt kunde man säga att också om Tyskland krossades och förlorade kriget så kom Finland inte att ockuperas. Mm. Finland hade bara 2000 civiloffer, alltså dödsfall. Färre än Danmark och Norge. 95 000 man stupa. Men där är som konkret exempel på vad det är, därför man har en värnpliktsarmé, för att den ska skydda befolkningen. Mm. Nu går det väl knappast att tala om Mannerheim och andra världskriget och fortsättningskriget utan att lite fråga sig, vad menade Mannerheim med sin berömda, som jag säger, beryktade dagorder den 10 juli 1941 efter att den invasionen av Sovjetunionen hade börjat, när Finland alltså överskrev den gamla riksgränsen och gick vidare, och det fanns ju många i Finland som länge, ända sedan självständighetens första dagar, hade drömt om ett Storfinland inne i Fjärrkarelen upp till Ishavet och så vidare. Och då lät det så här i Mannerheims dagorder. Soldater, den jord ni nu beträder är helig mark, mättad av stamfränders blod och lidanden. Edra segrar skola skänka Karelen dess frihet. Edra dåd skapa Finland en stor och lycklig framtid. Vad avsåg han med detta? Att skapa ett Storfinland? Eller? Så det är nog min tolkning, att det var det som var förväntningen, att
president Rytti, som var liberal, hade då beställt en sån vetenskaplig undersökning som skulle då utmynna i bevis på att fjärrkarelen hör till Finland. Alltså historiska och zoologiska, biologiska skäl, geologiska skäl. Men det här var egentligen, man talar om Fennoskandia, det är ett uttryck som är redan från 1800-talet. Så det är egentligen en idé som börjar redan för första världskriget. Många av våra socialdemokrater drömde också om det här, ett utvidgat Finland. Och sen när kom den här chansen, att man tänkte sig då att Hitler skulle fixa saken, så att säga det brutalt, så förberedde man sig på det hela. Och det har gjort gällande att president Rytti inte ska ha varit informerad om det här, men det stämmer inte. Att både han och försvarsminister Walldén hade läst det här dagordna, som då snabbt visade sig vara en mycket det här, ja, kortsiktig och det här. Men vad är Mannerheims innersta dröm och idé? Då är han ute efter någonting annat än att få bort bolsjevismen ifrån Ryssland. Ja, alltså det var också frågan om att hur han tolkade den stämningen som då rådde inom armén när man gick till anfall. Man hade som ett, man hade där, det röda armén måste ju också försvara de övriga delarna av Sovjetunionen, så man hade klart det här, ja, övergrepp där i den situationen, och det här var så att säga en slags morsk det här uppmuntran till den anfallande armén just då. Men dagordningen är ju undertecknad av Mannerheim, och när han sen förklarade senare åt sin generalstabs det här chef Erik Heinrich, så sa han att det var alltså författarens frihet, poetens frihet i det hela. Han försökte slingra sig ur det, men inte var han speciellt stolt över den här dagordningen. Den fördömdes i Sverige öppet, och den socialdemokratiska och liberala pressen i Finland förhöll sig mycket kallsinnigt. Erik Heinrich var en generalskollega som sedermera skrev en biografi om Mannerheim och bland annat. Vi kanske ska runda av det här med kriget lite grann, och så småningom med tanken släppa in lite publikfrågor, för vi är övertygade om att här finns både sakkunskap och nyfikenhet i form av frågor som Henrik kan brottas med. Men hela den här frågan om Mannerheims förhållande till Tyskland, Finlands förhållande till Tyskland som vapenbrödar under kriget, det har ju varit ett tema i årtionden, för att inte säga hela tiden sen kriget. Och får jag citera här då en annan ur en annan utav Mannerheim-biografierna, den som Dag Sebastian Erlander har skrivit, så tycker han, och det har han framfört bland annat också i en recension utav din bok som var i Hufvudstadsbladet, där han var lite kritisk, inte kanske i första hand direkt mot dig, eller det är möjligt han också var, men mot hur debatten i Finland överhuvudtaget har förts när det gäller frågan om förhållandet till Tyskland. Han tycker att i finländsk debatt så saknar han, alltså Dag Sebastian Erlander, den historiska medkänsla som krävs för att förstå de människor som bär landets överlevnad på sina axlar. Alltså Mannerheim. Ligger det någonting i det? Alltså, du menar hans kritik? Ja. Eller att debatten i Finland och ifrågasättandet av Mannerheim som motiven av Tyskland är lite för närgånget självupptagen. Ni förstår inte riktigt. Man har tappat de historiska perspektiven lite grann. Det är ju lite besvärligt att recensera recensioner, men det där. Men det är synd att när det gäller hans egen... Ja, Dag Sebastian kunde vara här i publiken, men nu råkar vi veta att han inte är det. Så att han kan lägga ut sin... Hans argumentering där är oklar. Jag förstår helt enkelt inte vad han menar, för att det har ju framförts olika under kalla kriget. Till största del så fanns det en urskuldrande det här tolkning som gick ut på att Finland förde ett separat krig. Det är det som är Jägersjös tolkning också. Och alla andra tenderar att vara samma åsikt. Jag är inte av den åsikten. Jag anser att Finland var vapenbroder med Tyskland, och Tyskland tog hand om norra hälften av Finlands försvar och levererade livsmedel, vapen, och kom till hjälp sen 44. Det var helt enkelt en militärallians också, om man inte hade fört det till pappers. Sen hör jag ju inte till dem som ansåg att man fattade fel beslut där.
Jag tycker att just detta var den enda möjliga lösningen om man ville att Finland skulle fortsätta som en självständig stat. Men det måste vara så att historikerna skriver om det här öppet. Man kan inte, det var nämligen under det här, vår krigsansvarighets det här process 1945-46 så kom ju alla politiker att två sina händer. Det fanns inga förberedelser, Finland förde ett separat krig etc. Och den här tolkningen levde ju kvar ända fram till 1960-talet. Mannens memoarer, Henriks Mannerheim-biografi och också andra forskare kom medvetet att skriva historien så att det såg ut som att de här kontakterna med Tyskland var ungefär slumpmässiga. Mm. Och så här kan inte man mer skriva historia. Under kalla kriget var det ju så att skulle man ha blottat allt det här så skulle man ha tjänat vår inhemska yttervänster som sa att så här hade det ju varit fallet. Så det var inte, och det skriver i sista kapitlet som heter Eftervärlden. Att när man skrev om andra världskriget under kalla kriget så handlade det inte enbart om historia utan det handlade också om inrikespolitik och hur man skulle hantera relationen till Sovjetunionen. Då var det inte speciellt, ja, det var besvärligt att blotta allting, men det var utländska forskare, brittiska, amerikanska forskare som blottade det här första gången. Nu innan vi släpper in publiken så får du en sista fråga här. Mannerheim som person, som personlighet, har ju varit, vi har redan snuddat i det, handlar om sexualiteten, det behöver vi inte ta upp nu. Men vem var han som person? Han har ju, ordet gåtfull brukar alltid användas. Jörn Donner skrev någon liten bok för två, tre år sedan och gjorde en dokumentärfilm där Anteckningar om Mannerheim hette den. Och där kommer det här med gåtfull, egentligen går det inte att fånga hans väsen och så vidare. Det är mycket sånt där och det finns vitt skilda bilder i Tortola naturligtvis då eftersom jag har talat illa eller framhävt hans version av Mannerheim här lite negativ dag. Han har ju ingen, det är ingen god bild av personen Mannerheim man tecknar heller. En arrogant personlighet som var humorlös och som sökte förmodligen sin enda tröst i alkoholen, skriver han på ett ställe. Ja, han spottar inte i glaset, men nej. Det beror nog på hur man förhåller sig. Ja, men andra skildrar honom som en aristokrat ute i fingerspetsarna som var trevlig, kunde vara omtänksam och rörde sig i salongerna, var språkkunnig och konversabel på olika sätt. Så att det finns olika varianter. Jag tycker inte att det ena hindrar det andra. Alltså att ni kanske känner till och med sådana människor som har olika egenskaper i olika sällskap. Och man hörde till dem. Han hörde till dem, ja. Men framförallt så tycker jag att han hade blivit på det sättet, hans, det här yrkesutbildning och karriär. Hade varit, han red 14 000 kilometer genom centrala Asien på 2 år. Alltså, inte det är ju så att det, ens livsupplevelse går spårlöst förbi och att det inte präglar ens personlighet, utan i hans fall så var det de här egenskaperna som också var till fördel sen när han var överbefälhavare, alltså en viss kallhamrighet och så. Ja, inte det är ju så om vi tänker till exempel Urho Kekkonen som en annan stor personlighet i Finlands historia. Vem kommer in honom på livet? Alltså, det här, det hör ju till också att när man är politiker och här att man har korten så att säga pressade då, så att man blottar inte sina kort. Om man inte är Donald Trump. Det brukar sällan utfalla till ens egen fördel. Nej. Okej, vi ska släppa in er i publiken och jag ser Gunnar Lassinantti är snabbt på bollen där borta. Han har. Jo, tack för ett intressant föredrag. Jag har följt Mannerheim åtminstone sedan jag läste. Högre, om du vill tala lite närmare Mikael. Jo, åtminstone sedan jag läste alla Jägerskiölds memoar. Biografier över Mannerheim, och det är ju naturligtvis en annorlunda bild du ger. Men rakt på min fråga, och det är krigsansvarighetsrättegången där ju Kekkonen hade en central roll som justitieminister. Men hade liksom själv var ren eftersom han inte hade suttit i någon regering. President Ryti var väl inställd på att han skulle, det var liksom priset för Finlands självständighet och hans roll. Men varför kom Mannerheim undan? Och jag har för länge sedan läst
Tanners memoarer som också finns på svenska. Och han var ju väldigt bitter. Mm. Och han menar ju bland annat att han i regeringen gick emot att finska armén skulle överskrida den gamla riksgränsen. Mm. Och man får nästan intrycket att Tanner menade att han dömdes för att han var socialdemokratins ledare. Mm. Alltså den strategiska huvudfienden inom arbetarklassen. Hur ser du på det här? Varför kom Mannerheim undan? Det var det att det var det pris som ryssarna fick betala för att Finland då gick med på det här. Att man övergick från krig till fred. Och det var lite som i Japan. Alltså Jukka Tarkka som har skrivit om krigsansvarighetsrättegången jämför Mannerheim med Hirohito. Att det här var politiska ändamål, det var politiskt ändamålsenligt att lämna dem ostraffade, för det var det hade gjort i Rumänien och Tyskland, så avrättades de och hängdes de, de här också de här generalerna. Men i Finland var det ju så detta att Stalin hade gett garantier om att Mannerheim inte skulle ställas till försvar för den här tyska vapenbrödraskapet med Tyskland. Och det här väckte ju förstås sen en viss dov bitterhet bland de politikerna, som de åtta politikerna som dömdes, så de måste lägga sina ord så att det inte skulle komma fram att den militära ledningen i högsta grad hade deltagit i de här förberedelserna. Det var ju så att de alla aktivt hade drabbades av en sån akut demens i den här rättegången. Det var ju själv också dåvarande, alltså Mannerheim var president och vår dåvarande statsminister Paasikivi hade också deltagit i de här förberedelserna. De hade alla slutsuttit i augusti 1940 tillsammans sagt, jo, vi ska låta tyskarna transitera sina trupper genom Finland och så får vi köpa vapen av dem. Och konsekvenserna av det här förstod de, eller de hoppades att det här skulle leda till att Tyskland skulle skydda Finland, vilket också skedde. En faktor, jag vet inte om det är din bok eller någon av de andra som jag läser, där det påpekas att Mannerheim hade rätt, kom på rätt god fot med Stanov, som ju var den ryska den ryska medlemmen i kontrollkommissionen under kriget. Ordförande till och med, ja, just det. Och att Mannerheim kunde underhålla honom med episoder från rysk-japanska kriget, där han själv ju hade deltagit som framgångsrik officer, och att det gjorde visst intryck på Stanov. Kort sagt, Mannerheim var inte vem som helst, utan han hade någon slags egen värde i sin tidigare ryska karriär. Om sånt spelade roll. Ja. Min kollega, det här Kimmo Rentola, har skrivit att det här var någonting som Stalin gick med på, men det är inte alls sagt att han ska hålla sitt löfte på lång sikt. Om man skulle ha lyckats sovjetisera Finland, då skulle Mannerheim förstås ha tagits in och skickats någonstans snabbt. Men så kom ju inte att ske på grund av att Finland undgick den här sovjetiseringen, på grund av att landet inte hade ockuperats. Det är den avgörande skillnaden mellan Finland och övriga östeuropeiska staterna, detta att Finland inte ockuperades. Jag tyckte, det finns en där uppe, en längst upp i världen. Ja, frågor, så hinner vi med lite fler. Ja, först vill jag tacka dig för en väldigt fin och nyanserad bild av Mannerheim. Jag har läst tre biografier till. Kan du tala med mikrofonen lite närmare? Ja, lite närmare. Först vill jag tacka för en väldigt fin och nyanserad biografi. Min fråga handlar om, när tror du att Mannerheim övergav tankarna och önskemålen om att återupprätta tsardömet i Finland? Vad säger källorna om det här? Det är en mycket viktig fråga. Källorna säger ingenting, för att han undvek att dokumentera. Om han skulle ha dokumenterat, så är det garanterat att han kom att förstöra de här källorna. Men man kan utgå från vad han gjorde och hur han då lobbade för saken, dra vissa slutsatser. Och ju längre man gick in på 20-talet, så desto mer pessimistisk blev han. Och från och med 1930-talet så såg han inte att det skulle finnas realistiska möjligheter att kväsa det här bolsjevikväldet. Annat än med hjälp av eventuellt ett krig där mellan Tyskland och Ryssland. Men han höll täta kontakter med exilryssarna
många. Det var hans före detta kollegor i ryska armén, men Finland hade ganska många flyktingar från Ryssland, och ja, det var också medlemmar av den kejserliga familjen som en tid bodde i Finland. Men dem talade han, ja, umgicks han på ryska och kanske mer på franska, för det var ju det språk som han helst talade också med ryssarna. Mm. Så att man kunde säga att under 20-talets lopp så kom det här, hans förhoppning att småningom då avdunsta på den här punkten. Mm. Okej, vi har en fråga. Ja, där mitt... du, där, ja. Och sen finns det en där uppe, vad jag ser. Jag heter Gert Sjögren och jag har en fråga angående Mannerheims ställning i dagens finska samhälle. Kekkonen var ju den som jag uppfattat är superpopulär överallt i Finland. Är Mannerheim också lika populär överallt i Finland idag? Nu är det ju så att varken Mannerheim eller Kekkonen är populära liksom av alla finnar. Det är liksom en stor förenkling. Det har aldrig varit på det sättet. Alltså, Kekkonen kan jämföras med Palme. Att också om det inte förstås är politiskt korrekt att säga, så finns det ganska många svenskar som aldrig har älskat Palme. Och det gäller också det här Mannerheim, att också när den borgerliga Finland så var det många som förhöll sig skeptiskt eller direkt kritiskt. På grund av att han var ryssofficer och hade hans ska säga, ja, inställning till det självständiga Finland var inte så där riktigt glasklar. Och han representerar inte det här typiskt sneva finska som man hoppades och ville att han skulle ha. Så att det har funnits de här gotterierna och det finns alltjämt. Och det gäller också Kekkonen. Inte det så att alla beundrar Kekkonen. Faktiskt inte. Mm. Det fanns en arm upp i luften där. Ja. Jag tackar för intressant kommentar om första världskriget. Men nu ska vi gå till med andra världskriget. Han anses ju då ha räddat Finland. Men då kommer vi till det här historikerna som alltid pratar om. Vad är den enskilde personens möjlighet att påverka? Hur mycket är det tidsandan och omgivningen? Så att hur mycket är det i det fallet? Och vilka andra personer var viktiga på den politiska nivån, på bland generalerna, som ledde till resultatet att Finland faktiskt förblev självständigt? Det är ju förstås en viktig fråga. Mannen var förstås i nyckelroll, men alltså president Risto Ryti spelar faktiskt en oerhört viktig roll. Han var ju president bara mellan alltså december 1940 och augusti 1944, kort period. Men hans ansvar och det som de val som han kom att fatta var av megalomana alltså mått. Så att om man vid sidan Mannerheim skulle det här lyfta fram någon, så är det utan tvekan Risto Ryti. Han var en av de här som sen hamnade, fick tukthus, alltså 10 års tukthus i det här rättegången. Men för att nu tala ännu om det här, så han var ju efter 3 år så kom han ut. Att jämfört med de här rättegångarna i Nürnberg, i Tokyo och Bukarest, så var det en söndagsskola i Finland. Ingen avrättade, så den sista kom ut redan 3 år senare. Men sen var det förstås en del av de militären. Det fanns ju av våra generaler, så var det ju också många som var ja, märkligt. Lennart Ösch som ledde det försvaret 1944 var också en oerhört viktig figur, tycker jag. Men också bland politikerna, Väinö Tanner nämndes här. Nämligen, det var så att vårt socialdemokratiska parti satt i regeringen genom hela krigsåren. Det var svårt att förklara för svenska socialdemokrater. Hur är det här möjligt? Och därför hade det varit för våra socialdemokrater lättare att beskriva det som ett separat krig. Man tyckte det var obehagligt att Finland lierar sig med Tyskland. Också vår judiska befolkning vill hellre tala om ett separat krig. För det känns det obehagligt att hantera den här situationen. Att se att Finland faktiskt var lierad med Tyskland. Och sen kommer förstås hela den holocaust-arvet och tyngden och ansvaret. Som också för den debatten har man ju fört i Finland. Och också i Sverige, att man har gjort gällande att Finland är delansvarig för holocaust, eftersom Finland var Tysklands vapenbroder. Den diskussionen förs också i Finland. Mm. Har vi någon mer fråga? Där borta, ja.
Ja, förlåt. Jag tänkte nog, du får ordet sedan. Det finns, jag har. Jan Huggare heter jag. Tack för en väldigt fin penetration av Mannerheims öden och framgångar. Jag har en liten detalj här gällande hans relation till Tyskland och Hitler. Han fick ju ett oväntat besök på sin 75-årsdag. Ja, fotografiet taget den dagen. Och är det sant som de flesta biografier då framställer att han var fullständigt omedveten om att det här skulle komma, liksom också för den finska regeringen, va? Ja, man fick besked föregående dag. Man hade tänkt sig att det här med låg profil skulle då arrangeras och soldaterna fick extra ransoner av sprit och öl. Men och det var mannens krav på att man överhuvudtaget skulle fira. Men kvällen före fick man då veta att det här överraskningsbesöket skulle ske. Det var lägre det här officerare i det här i högkvarteret som hade kommit på den här lysande idén i citationstecken att det här skulle då, det här leda till att det här vapenbrödraskapet skulle bli ännu mer framgångsrikt. Men man kunde ju inte då det här säga att Hitler nej tack, att kom inte. Och därför så kom det då att arrangeras så att Hitler blev inbjuden till det här tåget alltså i sydöstra Finland och fick då det här besöka det här, inte finska vildmarken, men det var då ändå naturskön försommardag. Och det gjorde, tyskarna gjorde stort det propagandanummerna. Det visades alltså på olika håll i biografer i det tyskockuperade Europa, hur Mannerheim och Hitler gick där över stubbar och det här plankor och så vidare. Det kom också att bandas i det här hemliga samtalet och det kom fram att det Hitlers sätt att tala var helt normalt. Och när man sen, när det gjordes den här stora, den här Der Untergangen, en film om Hitler i bunkern, så kom den här skådespelaren att öva in sitt sätt att tala genom att lyssna på den här hemliga inbandningen av Hitlers dialog med Mannerheim. Det var stor chock för tyskarna. Det här var det värsta. De kunde inte liksom hantera det här. Att denna person hade talat som en normal människa. Så har vi en fråga här. Nej, mitt namn är Alexander Sanchez och jag har en morfar som stred i Italien bland annat, så att det här är ju väldigt nära mig. Men vi kanske ska gå tillbaka till inbördeskriget igen, och det tas ju upp väldigt mycket om att han hade tänkt göra en slags kontrarevolutionär återtåg då till Ryssland och tsarriket, eller det splittrade tsarriket. Känns det egentligen realistiskt att under den här perioden att han skulle göra det? Visst fanns det ju så att säga planer, men du säger att han förstörde så att säga the paper trail av de här sakerna. Fanns det egentligen en realistisk möjlighet att samtidigt när Tyskland är mer eller mindre ockuperat Finland, eller hjälpte till väldigt vänligt, och samtidigt göra detta? Det känns ju som en ganska... Måste han även själv ha känt att det kanske inte var realistiskt i alla fall? Men det var, hur ställer du det? Det var efter att Tyskland hade kapitulerat. Tyskland kapitulerade i november 18 och de här planerna aktualiserades våren och sommaren 1919. Och då var läget det att britterna och fransmännen gärna hade velat att man skulle ingripa mot bolsjevikerna. Det var ju som en kudetar som mycket få trodde att skulle bli långvarig. Och i en sån situation så såg Mannerheim att man skulle då samordna de här olika kontrarevolutionära arméerna. Finska forskare hade frågat sig hur kunde Mannerheim vara så naiv att han argumenterade för att om Finland ingriper på de vita sidan så kommer ryssarna att visa vara tacksamma över det här. Hur kunde han vara så naiv att det är självklart att din skulle vara det. Tvärtom så skulle det ju säkerställa att Finland snabbt skulle införlivas på nytt och ännu starkare med Ryssland. Jag säger att inte var han så naiv, utan det här var ett argument som han använde för att få finnarna med. Men han tänkte sig, och det är återigen min tolkning, jag har inte källor till hans. Han måste ha tänkt sig, anser jag, att revolutionen, inbördeskriget i Ryssland skulle ändå förr eller senare på nytt sprida sig till Finland. Revolutionen i Finland var ju en följd av revolutionen på andra håll. Och det här 1919 så kom många i Finland, inte enbart Mannerheim, att anta att förbereda sig på det här följande, ska vi säga, bataljen med de här revolutionärerna. Mm. Och då var det lika så bra att vara positionerad och uppkopplad till de övriga kontrarevolutionärerna. Men det här är ju, som historiker måste man också ta ett steg längre, men man måste det här skriva ut så att läsarna förstår
att här har jag inte mera källor till hans, men detta är mest troligt. Det har jag gjort också i det här fallet. Två korta frågor och två korta svar har vi plats för. Jag har identifierat, du hade en fråga längst fram här och sedan där bort. Ja, ja du har redan fått ordet en gång, eller har jag fel? Nej, okej. Okay. Hallå. Vi ska ordna det här, men varsågod. Jag heter Jan Hartzell och jag har på senare år fascinerats av Mannerheim och hans historia också med olika böcker där. Men jag ville fråga dig, de här källorna som måste finnas, både tillgängliga och inte tillgängliga, militärt, dokument, beslutsdokument och så vidare. Och finns det inspelningar, röster, finns det några filmer, det måste ju finnas mycket annat sånt där material som jag liksom inte har hört talas om. Så var min fråga, vad finns det för annat som du känner till då som forskare och som då kan ge ett annat belysning och höra honom prata exempelvis och argumentera för sina saker. Vad finns det? Det finns inte alltså sådana när man skulle ha uppriktigt sagt sina åsikter om den saken. Finns det inspelningar? Olof Palme, han uppriktigt skulle ha berättat vad han tänkte och varför han gjorde. Det finns inte sådana. Men sen kom han ju Mannerheim också aktivt att förstöra det materialet. När det här Fursenskriget gick mot sitt slut så kom han att metodiskt, systematiskt det här, förstöra handlingar som skulle ha kunnat vara för honom komprometterande. Och hans adjutant som fick till uppdrag till det här uppdraget, när han såg vad det var för dokument han kastade elden så blev han allt mer tveksam och det blev allt svårare att göra. Men då satt sig Mannerheim bredvid honom och så till att det brändes upp. Sen skickade han ett material också till Gränsholm där var hans det här brors änka bodde. Och brorson Augustin var godsägare där. Det var ett så kallat tygpaket som skulle få öppnas efter 50 år och returneras till Finland om Finland ändå var en självständig republik. Några veckor efter Mannerheims död så begav sig Henriks dit och öppnade och Jägerskiöld kom också genast att använda det så att man höll inte riktigt det löfte. Men för historiker var det ju bra att man bröt det här löfte. Men sammanfattningsvis så kom man ju att förstöra systematiskt sådant material. Men det goda för historikerna var att tyskarna inte förstörde. Så mycket av det här som man i Finland undvek att det här dokumentera, protokollföra, så finns noggrant protokollfört av tyskarna. Och den vägen har vi fått veta mycket. Ja, nu får jag bara säga, nu har jag identifierat två begäran om fråga och vi tar de två och sen sätter vi streck helt enkelt. En mycket kort fråga. Jag tänkte höra om du kunde kommentera den lite kluvna inställningen till Mannerheim i Ryssland idag. Ja, det finns ju den här en kluven. Det finns å ena sidan den här gamla sovjetiska synen på Mannerheim att han var då en kejserlig officer och deltog i belägringen av Leningrad 1941-44. Alltså en person, mycket negativ gestalt. Och det gjorde när man för ett år sedan uppförde en det här plakett i Petersburg så kom just dessa kretsar då att besudla det här och kasta alltså röd färg på det här plaketten så som för att symbolisera det blod som var på Mannerheims det här händer. Men sen finns det sen å andra sidan en sån kejsartrogen monarkistisk falang som betonar detta att Mannerheim var till sin dödsdag mycket lojal mot den kejserliga familjen. Han förnekade aldrig och han förträngde aldrig det här. I hans memoarer så beskriver han det uppriktigt sin hur han uppskattade till exempel Nikolaj den andra, vilket inte var en uppskattad person i övrigt i Finland. Och hans spökskrivare var mycket beklämd över det här att han beskrev den här kejserliga familjen så positivt. Och bland dem så är ju Mannerheim då en mycket positiv gestalt. Och det finns en sån här Mannerheim-kult bland dessa. De besöker Mannerheim-museet och det där. Ja, ser att han är en representant för det här ryska imperierna, det var som bäst. Jag tyckte jag såg någon där borta som viftade förut. Ja, just det. Okej, om du får sista ordet eller sista frågan, ska vi säga. Ja. En kort fråga. Jag har läst. Håll mikrofonen nära. Jag har läst och hört att
finska artillerister kunde beskjuta vinterpalatset. Jag hör inte ännu. Mikrofonen närmare munnen. Att finska artillerister kunde beskjuta vinterpalatset i Leningrad under fortsättningskriget. Är det riktigt? Därför att Mannerheim gav sin order om att artilleristerna skulle skjuta på andra mål. Ja, det var ju så att Finland, Mannerheim medvetet undvek och ville inte att Finland skulle aktivt delta i belägringen. Men de facto, så genom att vi hade våra armé där på norra sidan av staden, så betydde det ju att det var en belägring. Men han hänvisade kontinuerligt. Tyskarna hade en förbindelseofficer i det finska högkvarteret, Valdemar Erfurt. Och han många gånger då det här på uppdrag av Hitler och det tyska militärledningen det här bad att Finland skulle ingripa mer aktivt i belägringen av Leningrad, men Mannerheim hänvisat till att förlusterna under det anfallskriget hade varit så stora att Finland inte hade tillräckligt med pjäser för att bedriva en sån här anfall mot Leningrad, så att man besköt inte aktivt, och man skulle också ha kunnat stoppa den här transporten över Ladoga till Leningrad. Men där fanns också order, om jag har hört artilleriofficerarna som har berättat att man de såg hur de här konvojerna under vintertid då sledarna åkte över Ladoga, men de fick inte tillåtelse att skjuta sönder den isen, för att det var något som tyskarna enligt den överenskommelsen som hade, tyskarna skulle ta hand om Leningrad och så skulle man mötas vid flodens vir. Finnarna kom dit, men tyskarna kom aldrig. Ja, där säger vi tack för den här frågestunden. Ja, där ska vi runda av. Och just nu... Det finns några böcker till försäljning ute i foajén. Och har ni bekanta som av olika anledningar inte har kunnat komma hit ikväll, så kan ni rekommendera dem att gå in på vår hemsida om några dagar. För där finns nämligen den här diskussionen inspelad, så man kan se den på nätet. Vi håller nu på att ladda upp för hösten, och vi kommer att ha nöjet att samarbeta med Henrik Meinander vid bokmässan i Göteborg, där det är ett finlandstema i år. Så har ni vägarna förbi Göteborg, så är ni välkomna att stifta bekantskap med mer nyutkommen finländsk litteratur. Och sen förstås i slutet på augusti är det den stora festivalen i Kungsträdgården. Tack för ikväll och trevlig sommar. Och jag tycker vi ger de här båda herrarna ännu en varm applåd.